Hej och välkomna till vår YouTube-kanal. Idag kommer vi köra lite Roblox och Minecraft-simulator. Nej, kom. Och då kör vi City Dash. City Dash, vänta. Stopp. Ja, funkar. Det spelar väl in. Titta här. Jag kan inte visa. Vi tittar bara. Och bara, jag sa det. Kom igen, Men det går inte games då. Vi kör en. Jag vill på alla. Det är bara det för 10 personer. Jag ska bli på mycket. Jag kan inte bli igen. Och nu måste jag vilja på. Jag försöker lättare. Jag försöker. Du borde stoppa lite där. Nej, jag ska försöka. Men det är helt korrekt. Och det är ju ett. Du stoppar saker på. Du kan inte jobba på det där. Nej, jag stannar här uppe vid målen. Ja, inte vid målen. Bak. Vänta. Jag måste. Han kommer ikapp. Han kommer. Jag vill inte se honom stanna. Se honom sitta då. Vänta. Nej, jag tränger han så långt. Se honom. Är det tydligt? Det blir 5%. Fick 5%? Så kör något annat. Alltså något annat grej. Eller? Inte ett spel. Det är inte något grej. Jag vill inte köra på. Vi lämnar det till här. De som var vinna här, va? Jag har bara en skitfilm. Jag vill inte. Jag vill inte. Jag ska faktiskt samla till mig. Okej, det är så som Nej, jag gillar det. Jag fattar. Jag ska ta Apple. jag tog den grejen. Jag tog den här. Den här. Jag tar Apple. Jag tog den grejen. Jag ska försöka. Jag måste ändra. Nej, jag måste ändra min telefon. Gör det. Wow. Ja, där är det. Jag får säkert samtidigt 100 000 just nu. Jag ska ha en motorcykel. Du vill inte köpa Lamborghini? Lamborghini. En McLaren. Nu ska vi köra in i en ska vi köra in i en gasstation. Jag vill inte köra den här. Jag gillar inte det. Lukas, och det första första det kommer köra den. Jag känner detta. Det är inte väldigt dyrt. Nej, jag får inte över det. Du är beredd? För mig är det bra. Haha, du var första nitro. Jag är inte på... Där. Jag tar du 300 000. Ja. Hur mycket kostar en bild den nästa? Ja. Det kostar 350. Va? Jag har 302. Jag tittar på den. Ja. Det är den här banan. Nej, det är nästan den banan. Det är den banan som vi ska ha frivilligt. Vänta. Nej. Du har en position. Nästan på frivilligt. Så där är inte någon gun race. Så det var den bara som du körde så du
Men barn är bil. Ja, det är det. Jag kommer vinna igen. Kommer du vinna? Ja. Och så har jag köpt den här bara 3 gånger. Jag är med. Emily hade också den här bilen. Jag menar, Har jag mina bra? nej, en har den här. Wow, Lukas! Du knår ju bak mig. Är det 10 eller? Ja, jag blir... Är det Martin? Nej. Nej, det ramlar ju nästan upp i. Om du har kommit längre har jag fått. Jag kör lite bra. Fast vi kommer Ja, bli... det blir svårt för mig. Jag tror att vi kommer bli... Om vi blir kan... Ja, Nej, då är det inte försökt till jag. Åh! det är fint. Är det på ditt andra? Ja, det är med. Är det på ditt tredje? Ja. Inte här. Nej. Den här är lätt. Det är lätt. Vad blev det? Ja, Ja, det blev det. Du får vinna Lukas. det är det. Fast du kommer inte ihåg vinna. Då får du bara vinna för dig snabbt. Som jag också. Jag var med lite. Så, 97. Jag hade bara 2 innan, eller? 97. Ja. Jag hade vad hade du? Ja. Ja. Jag hade 16 000 miljoner, jag fick 20 000. Ja. Jag fick du. Och vad fick du vann? Jag tänkte köra dig igen. Vad ska vi köra? Jag ska titta på bio. Kolla, det är sån här bilbio. Om 3 sekunder. Ja. Vi kör den här Highway Race. Nej. Okej. Highway race. Vi behöver bara 2 till. Vi ser igång Highway Race. Nej, Lukas är inte. Det är sån där. Jag vet inte. Har du kört den? Nej, jag vet inte det. Det är dags att den man kan säga som där. Det gula saker. Typ polis. Gillar du det? Ja, men det är inte på andra. Inte på alla. Inte på Airport. Nej, det är inte. Varför inte den här? Nej. Jag ser det kanske. Jag ska se. Hold on. Come to arena. Go to arena. Kolla på arena. Det är klart att det är långt. Vi behöver en person. Yes! Jag vill köra den här skiten. Vi har aldrig kört det här. Vad gör? Va? Hur? Nej! Jag köpte en samma. Nej, Lukas har köpt bara ut den här. Då lämnar jag den faktiskt. Ja, det har vi. Men det är precis Vi snällt. måste vara aldrig ute. Den här då? Ja, det här alltså. Wow, så vilket bra mikros de har. Och... Yes, den här multimon. Du knuffar på mig. Förlåt, jag måste. Nu är jag nära på. Jag är väldigt långt bak än vad ni är.
Det var så många till att lämna ut. Det är typ... Och så man bara blir lämna ut. Det är typ... Vargen! Jag går till på... Nej. Det är så utan. Det ligger 10. Jag ligger 10. Va? Det är ändå bra. Det ligger där. Nej, där kommer jag också precis förbi. Som aldrig är nästan. Ja. Det kan jag lämna ut igen. Man måste dra ut. Ja. Det är mycket lättare att lämna ut. Jag ligger... Wow, Det är 2 laps. Ja, Jag är på andra. jag är på första. Och det är precis till andra. Nej. Wow, nej! Nej, ta det utan. Jag flög ut! Jag får ta det utan nu. Jag flög ut. Jag klickar på fel knapp att trycka på via er. Wow, det där gick inte alls så bra. Det blev ju något. Nej! Det var det. Jag ligger 4. Jag försöker precis det som har lite först kvar. Ja, jag vet. Han har aldrig älskat. Nej. Va? Vet du han? Varför kan jag inte ta den här? Det finns något som jag inte kan ta. Va? Jag kan inte ta den. Va, jag kan inte ta den. Varför kan jag inte ta den? Jag kan inte fortsätta lyckas. Jag kan inte ta den här soffhunten. Jag vet inte, kolla. Jag hoppar ut, tittar. Och sen tycker vi gullar det igen. Oj, slutt. Den där. Jaha, det är ingen som kör. Ja. Wow, flyger ut igen. Oj, ett annat just nu. Vill någon köra? Yes, nu kommer vi in massor. Gulla igen. Gulla i samtidigt. Det är en som tar in. Det är 4 stycken som slår in fortsättningen. Det är mycket mer. Det är en massa som jag landar i. Nej. Vad hände? Vad var det? Vad hände? Vad ska man tycka? Du kan inte ta bort den. Varför? Jag vet inte. Eller jo, du kanske kan ta bort den, jag vet inte hur. Jag tycker du vill spela lite. Vet du, jag tar bort den. Jag tar fram massor med saker. Jag tar fram mina saker. Jag har ju ett annat tips. Jag har något jag kan ta bort mycket. Jag bara kan titta på den. Jag vet inte, det är pinsamt va? Jag bara här. Jag ligger 4. Nu ser jag alla. Jag kan precis förbi en. Jag ligger 3. Jag vill inte se på det. Jag ligger 3. Jag ligger 3. Och förbi någon annan. Var är du någon? Det är någon här framme. Jag kommer med som var jätte. Det är någon som är framme hos mig. Du glömde ramla ur. Jag körde. Det är någon annan som är här. Jag får mitt sista varv. Va? Det. Jag ser. Va? Nej! Min bil! Det är någon som är där ute som var. Nej. Du kommer. Du ser aldrig äta. Ja, du ser mig framför mig va? Det var för jag hämtar. Aldrig äta ligger 5. Jag ligger 3. Nej, du ligger. Det är en annan som är där jag vet. Han är skitstörig. Han kom jag förbi innan. Han körde mycket bilar. Men han är inte med i den så ser jag inte. Jag ligger 10. Är han inte med? Hur kan jag ligga 4 eller? Du ligger bakom mig. Ja. Men jag låg precis 3. Fast jag ligger 3.
Du låg kvar. Nej, Nu är det lite. det gjorde inte. Innan någon kom till. Men jag har alltid det. Nej, det är inte innan. Jag tycker att det är lite. Alltså jag kommer alltid så här. Jag ju... Så här. Det är såklart. Jag fick 500. Kolla han. Jag ska köra igen. Oj, vad mycket. Highway race. Det var roligt. Har alla kommit in eller? Nej, men det är så. Det måste vara så här. Det här. Man måste vänta lite. Det måste komma in. Det är något. Så ja. Is my car nice? Ja. Yes. Yes. Oj. Nu ska jag. Yes. Jag kom till. Ja, men du kan. Så is yours. Jag ska börja före. Jag vill inte bli påklippad. Wow. Jag kommer bli påklippad. Jag ligger så bort. Ja, det är lite. Va? Jag ligger sist. Det händer alltid saker när det blir bil. Jag brukar snurra runt eller i volt eller någonting. Du kommer inte förbi mig. Lyckas! Nej men typ jag låg framför dig innan. Nej, det gjorde du inte på mig. Inte på mig gjorde det inte det. Fast du gjorde jag så jag gjorde Det är något som är lättare. Va? Han som är sist. Nej, det är något som är före. Jag gillar detta lite. Jag med. Fast jag gör väldigt många volter på det här spelet. Sen på den här racet. Jag åkte ut en enda gång. Och det var på den första gången. Jag åkte också inte en gång. Vet du hur är det? Nej. Jag åkte på bias. Så jag förlorade. Och nej. Jag har ramlat ut en gång. Jag med. Och jag gjorde jättemycket. Och en gång var det... Du kommer det föra mig säkert. En gång var det ditt spel. Jag kör inte ut. Kör inte in i mitten för det gör jag. Du prövar nu. Det är bara för jag som blir det. Fast det var inte Jag var inte jättemånga. kom igen, jag måste komma in. Vad långt bort du är? Och ifall ni gillar videon, prenumerera henne och likea. Och dela gärna. Nej. Så ja. Kom igen, jag snart mellan målet. Våra andra resultat. Vi skulle ha fått knappt. För jag har inte velat att det är gjort länge. Varför bromsade jag? Ja, jag har inte varit i det nu. Men har vi klart det? Ja, jag tror det. Jag tror att, kom du in för mig eller? Nej, det tror jag inte. Ja. Jag tror inte jag skulle. Vi två kollar. Ja, vi är. Fast jag måste ändå lämna för det. Det ser inte ut som man får ut. Nej. Vilken blir det snyggast? Om min eller Lukas? Vilken tycker du om är snyggast? Min eller Lukas? Eller din? Min eller Lukas. Åh, jag gillar det här exakt. Jag ligger först. Jag ligger först. Det här är ju Lukas! Nej, det var något jag aldrig. Jag såg det där på dig. Det där Albin är jättejobbig. Han krockar ju i alla. Du vet, den där Albin krockar ju i alla. Jag vet. Nu kom Lamborghini. Lamborghini kommer inte komma till mig. Va? Lamborghini kommer inte komma till mig. Nej, det kommer inte till mig. Alltså jag tror det jag vill uppgradera min Nitrus. Jag med. Men jag vill inte slösa några pengar på det. Inte jag. Jag skulle göra det på McLaren istället. Va? Fast jag skulle inte... Fast jag ska inte köpa det. När du har eller jag kommer förbi mig. Fast det får du inte göra. Nej.
att du inte fick ha för pengarna. Men jag fick inte komma till det. Du sa ju nej. Jag vet. Va? Så. Nej! Sjukt också. Nu ligger jag 3. Jag ligger också där. Va? Det står fel. Nej, jag missade den. Missade du? Varför jag körde över dig? Du var ute vid kanten. Ja, då körde jag över så körde jag över kanten så missade den här. Synd. Vad är det? Nej, se inte det här till dig igen. Nej, jag kan inte ta checken. Vad gamet kraschade med? Jag fick 50 minuter. Du kom 10. Du kom 10. Nej, Men vad? varför händer allt till mig? Varför? Varför händer allt mig? Jag är inte mycket här. Jag har inte dött i sopporna här. Varför dör du mig? Jag har inte dött. Ja, jag har 339. Jag firar. Nej, jag 44. Okej, jag ska gå in i bilen igen. Och så ska vi köra igen. Hallå. Vad säger du då? Du kan gå... Du kan gå och byta. Jag är inne i halvår. Jag ska bara gå och byta. Okej, jag ska skriva Ron. Det fan... Halvår. Jag ser vad som tar för video. Nej, jag var så 50. Ja, jag tänkte inte köpa något nytt sen. Jag kan köpa till 50 000 lika. Jag kan köpa Rocket Fuel. Lika. Jag kan köpa något. Ja, det är den bästa. Så joina nu. Ja. Highway är jätterolig. Det var någon som läste den här killen. Jag hoppas han är killen joina. Jag hoppas att vi teleporterar snart för jag kommer flyga ut till vattnet nu. Okej, nu kör vi Simon. Nej, jag glömde andra färg på min bil. Snart inte göra. Nej, oj. Det är fortfarande alla gånger som vi känner. Jag ligger 2. Vi kör ju alltid med de här tre. Det är det. Det är alltid samma för Det dig. är ändå kul för att ännu inte. Jag vill möta nya. Och vi aldrig talar till. Jag hatar Audi. Mamma. Jag har tappat kontrollen över min bil. Aldrig med efter dig. Du är inte så bra. Ja. Att du kommer på då. Jag ligger 1. Oj, jag landar på Simon. Jag landar på någon annans på ett annat race. Nu ligger jag 3-4 bara för det. Nej, jag ligger 3 igen. Tack Lukas. Varsågod. Jag låg i 1. Ifall du kommer 3 så får du 5000. Lamborghini. Jag menar 2. Jag körde förbi Lamborghini. Jag ligger 2 nu. Va? Vänta, inte den där Lamborghini. Nej. Det kan inte vara. Ja. Nej men det var på airport ju. Nej, det... Ja, det var Airport. Ja, jag lät Här är mig. jag. Det gör jag. Nej, kom ut. Varför? Var du inte då med din bil? Ja, nej inte än. Du ska. Ja. Nej, nej. När du har vunnit på det här så... Då kommer jag släppa den. Ja. Fast då kommer det vara mycket snabbare nu. Fast jag ska samla på vad? Jag kommer samla till 50 000 för att köra rätt. Det är jättebra. Ja, fast det, sen efter jag köpte den på Säne ska jag samla till 100 000. Jag var inte med hela livet. Igen, så jag kunde få 100 000. Jag har inte samlat till 100 000. Det finns ju 60 000. Wow! Varför måste jag hänga till? Varje gång jag kör... Ja, nu kör vi! Nu har jag några andra som kommer köra med som här. Vänta på mig! Vänta på mig! Wow! Bromsa! Vi måste skynda oss mycket. Jag tycker på John. På highway. Så, jag tycker John. Nu får jag också tycka på John. Alla väntar på en till. Du är inte här uppe. Det kommer till en till Lamborghini. En till Lamborghini. Jag gillar däcken. Tack. Tyvärr inte det. Man har aldrig önskat nu. Skit.
Vem vill Audi är något? Ja. Nej, alltså jag menar han som... Jag menar han som kör... Oj, vad kan Jag ligger. Vem gillar han som kör Audi 1? Var ligger du? Han som kör en Audi 1 gillar. Det var lite krockig gärna igen. Ja. Jättejobbigt. Då tappar man... Kommer man... Det här är en av dem. Nej, Ja men, så är det så bra fyra med det. Ja men, ärligt. och jag var med Nitro sen. Va? Och jag har alltid. Jag har 56. Eller ska jag samla 50 000? Du samlar till 200 000. Då kan du köpa en Lamborghini i högen. Och så har du köpt en motorcykel. Va? Istället för Lamborghini i högen. Det skulle inte jag. Men jag köper en Lamborghini sen. För jag tänkte inte vad vi ska samla saker. Det ska jag alls inte. Ja men jag kör. Du klockar in mig. Eller Titta lite smidigt. Men hon har en dag till batteri. men då? Den Lamborghini. Han får inte köra till oss. Men då? Han som har Lamborghini. Lamborghini. Han kör förbi någon nu. Nej, det är han där killen. Han har en sån där som jag testade en gång. Den är jättesnabb. Utan att han har... Jag tror att han testar den. Jag tror också att han testar det. Du har rätt Simon. Han skulle bara... Jag ska försöka visa tror att jag tror att han har den. Jag har aldrig... Fast jag har ju testat... Aldrig Nej! Fast du sa ju faktiskt... Du och jag har faktiskt testat en sån. Nu. Aldrig har testat bara 100 000. Alltså jag vet inte vad du... Så nu ska jag bara få köpa den. Va, har du redan klart det? Va? Don't jag. Nej, jag måste köra dit igen. Inte klara det för mig. Jag glömde köra till nästa. Ja, med. Men vad klarar du? Jag kom före dig. Jag får aldrig mina pengar. Nej, det är inte klart. Du måste köra igenom någon sak. Men det gjorde jag innan. Du måste köra igenom. Nu kommer sist. Så bra. Wow! Lukas! Varför måste jag flyga hela tiden? Okej. Nu tänker jag köpa den där... Ja. Nu tänker jag köpa den där blocket. Va? Oj. Jag vet inte. Nej. Jag vill ha det. Vad är det? Men jag ska göra det här. Jag ska ju bara åka hit. Ah! Åh, ta min. Oj då. Då kan jag köra... Sitter du den där bättre typ på en liten? Ja, det var kul. Ja. Kolla lite. Nu kolla. Den vill jag ha. Nu kommer du lätt med mig sen. Oj! Va? Ja, det ska jag. Snabba kör! Wow! Jag landar här i någon. Wow, jag gillar den här lite så mycket. Han kör väldigt fort. Okej, jag går in på den igen. Wow! Det var så klockan idag och körde rakt in. Det är fyra stycken ställningar. Jag var 2000. 2000, jag är 11 000. Hur mycket kostar den där 5000 här innan? Okej, ja den där. 5000. 10 000. Va? Tror jag, eller 25 000. Jag kommer inte ihåg. Jag ska bara... Oj. Vad finns den där då? Nu igen. Hitta inte den. Jag vet inte. Nej, det är lite mer smidigare. Mindre Lukas. Ja, det är Lukas. Ja, du just det. Ni kommer få se hur Lukas ser ut. Kommer ni få se? Nej. Har vi en ny Ska jag köpa en? Vad ska jag göra? Jag är... Inte än. Jag vill bara fixa en ny. Skriva. Han... Nej, det är tjockigt. Nu ska jag köra med någon annan här. Nu ska jag köra med shotty här då. Annan. Vad? Då?
Härligt. Jag kan säga jag ska tillbaka till USA. Ja, det är mycket tusen. 3000. Vilken fram hade jag inte? Jag har det väldigt. Men jag har där. Vilken fram. Den 60 000. Jag köpte den. Lyckas det. Jag gillar. Jag vet vem det är som köpte den. Det är den Shotty. Gillar du den? Ja. Jag gillar du Shotty. Jag har aldrig. De krockar i alla. Och vad jag kommer till? Jag vill ha den där Highway. Jag har den här. Highway. Jag vill ha den. Men jag vill köpa den bredvid. Först ska jag använda den och köpa den. Jag vill inte komma till Highway. Ja, just det. Så, jag väntar här tills så. Du kan stå inne på båten. Nej, jag har inte börjat än. Ja, just det. De körde precis. Dött. Se nu är det här. Va? I don't know. Jag är chockad. Men det är två av dem. Jag har den här blåa. Åh, cool! Den vill jag köpa sen. Det kostar väldigt mycket. Men den är fin. Ja, jag kör mycket på den. Ja, men du har ju de bästa nyheterna. Nej! Jag kör väldigt fort. Emily, jag har fått en ny bil. Jag har fått den bästa. Min bästa har fått den bästa. Den här kostar 350 000. Nej, det där var min syster. Sen är det rätt. Alltså det är det. Nu kommer jag börja det i alla fall. Så jag ligger tvåa. Jag är inne på sen. Wow. Jag ligger bara 4. Nej, det kommer. Lamborghini kommer. Lamborghini kommer med sin egen. Oh my god. Nej, jag kunde ha kommit tvåa. Jag kunde ha kommit tvåa, Lukas. Ja. Som tvåa. Jag kommer 4. Vänta. Nej, Lukas, jag kommer sist. Jag kommer näst sist. Inte bli. Lukas, du kommer före mig. Va? Ja, jag fick dem fram. Det hände så som det hände med dig. Jag ligger 2. Jag kom sist. Jag ligger 2. Jag ligger 3. Nej. Det är bara 10. Ja, det märkte jag nu. Det märker jag nu. För innan jag kom in i målet. Alltså, va? Jag tror att jag var inne. Jag tror jag hade klarat det. Ja. Och det ligger jag nästan sist. Oh my gosh, jag med. Jag ligger 3. Jag ligger 4. Shit. Det är något med bakom mig. Vi skulle ha kollat den. Alltså, jag skulle ha legat 3. Jag skulle ha legat 3 med min. Alltså Lukas. Det blir något med dig. Skriv i kommentarerna när det kommer skriva fel av mig Simon. Jag tycker det är jag måste ändå min färg igen. Det var min fråga. Jag gillar den här färgen. Ja. Har du redan kommit i mål? Ja, Simon. Jag har fått 4. Jag ska slå om din lite. Är det någon stycken? Jag har fått med Simon. Wow. Vi ska möta Simon. Jag ska visa. Vi möts vid... Jag är här vid Highway. Ja, Vi möts här vid Highway. jag ska... Ja, men du får inte köra. För att jag ska sticka in och ändra färgen. Okej, jag ska... Vart tog jag till här? Jag tänker inte ta med dem. Ja. Det här. Lyckas kolla på min färg, Lukas. Snyggt. Då kommer du. Jag ska lyfta er igen. Du behöver få en till spel. Wow! Shit. Det kommer jag snurra mig på taket. Okej, vi står här. Vi startar. Nej, vi står här Simon. Kom till där. De startar om 7. Ja, de var en spelare. Okej, jag måste bara komma dit. Vem är snyggast? Vem är snyggast? Kom där. Vem är snyggast? Vem är snyggast? Vem som helst. Det är det för dig. Nu kör vi in Simon.
Det jag träffade när jag blev för mest. Jag träffade Alexander till India. Den är fattiga. Så tyst. Och så liten Batist vinner. Batist. Ja, det är så. Vi kan vara snabbare nu. Du ligger på eller? Bästa 9%. Den ligger sist. Den ligger fyra. Vatten i vattnet ska det hända med tiden. Det är något som ligger dåliga nu. Vad fort vi kör. Ja, tack kontrollen. Ja, Lukas kom här. Nej, varför jag inte ha någon kvar så kommer du före mig. Nej! Nej, nej, nej! Rätter upp, kom igen. Bil kom. Nej! Aj. Vad gör du? Nu ligger jag. Nu gör jag någonting. Men det är mig eller någon annan. Vadå gör du då? Du sa ju vad du. Nej, va? Jo. Jag sa till bilen. Ja. Bilen följer upp till kanten. Men så fort är det väldigt svårt att styra. Ja. Det är väldigt svårt att styra. Jag vet inte skitsvårt att styra. När man kör fort. Jaha. Hur kan jag klara? Oj. Lukas, nu är det väldigt lätt att få mycket kvar. Lukas, det här är min favorit. Lukas, vet du vad vi har gjort? Lukas, vet du vad vi har gjort bara, Lukas? Kört det här racet. Det vill jag köra hela tiden. Alltså då vill jag köra med några kompisar. Titta ut på hans kom. Vad skulle vi? Jag tror det skulle bli. Vad skulle vi? Ifall de har sina dåliga så vill jag väl då göra de här. För ingen av våra kompisar har kört det här än. Alltså av våra kompisar är verkligen idag. Har inte kört det här än, eller hur? Men ni kanske kan utmana och vi kanske gör en landsbygd också. Det kan inte titta. Lukas, jag tror du skulle vinna då. Av dig, mig och våra kompisar. Och du skulle få plats. Jag 41, jag bara 50 000. Och Lukas, du ska få den här 9% som du har. Du ska få den här bilen och den här 9%. Och alltså det är någon. Och våra kompisar hade fått en motor. Den kompis den första bilen. Vilket vem tror du skulle vunnit? Jag vet inte. Bra. Jag kommer köpa den där 9%. Ja, men om du hade på det här. Ja. Kanske. Om jag kroppar sig något mycket. Och ni kör in mig hela tiden. Fast de andra kommer att komma. Nej, de gröna kommer att köra in i detta. Kom igen nu, gröna. Nej, kör ut. Jag vi är 6 stycken. Den ligger etta. Den ligger också etta. Jag ligger etta. Den ligger etta. Vad är det? Den ligger etta. Nej! Jag gjorde det jätte... Det är några som krockade. Vet inte vilka det var? Det var jag som gjorde det. Jag krockade i vägen och kom alldeles på mig. Alltså jag ligger sist. Då hoppas vi kör över på den. Han kommer inte... Vad har han första bilen med? Nej, han hade inte det. Han hade inte allt av första bilen. Men jag hatar en Lamborghini. Ja, jag skulle få bli en Lamborghini. Men jag var en Lamborghini. Jag skulle få bli en Lamborghini. Det är en rosa Lamborghini. Nej, det var ingen Lamborghini. Wow! Jag flög i världen. Jag flög jättelångt. Jag ligger 3. Jag ligger 5. Jag låg 2 om jag låg 3. Jag får mitt andra lär. Jag ligger 4. Just det, vi är 60. Jag måste svänga för mycket när jag kör snabbt. Jag vet. Tappar de av kontrollen. Det är någon som kör på en båt. Ser du det? Lukas, vi har inte kört. Varför de här ut hela tiden? Lukas. Lyssna nu. Kan vi inte köra typ en båt? Ja, efter det här är det en båt. Vi har ju bara kört här. Förutom på början då.
Jag ligger 4. Fast det är 2 efter mig. Tack Lukas! Jag är 6. Jag vann. Och vi har precis. Jag åker till havet. Men vänta, jag ska fixa den nu. Men vi kör bara ett race till. Sen är vi klara med videon. Och det är borta. Ja. Efter båten. Ja, Då kör vi en till race. Och då är vi klara. Jag sticker till det. Jag ska fixa den nu. Ja, jag är här nu. Jag kör ner i vattnet med min bil. Och hoppar då. Jag fick ju 5. Jag kommer inte ihåg det. Jag kommer inte ihåg. Vad? Det här är någonting. Jag kan inte få fram min... Åh! Jag kan inte få fram det bort. Aj. Kan man inte få fram sig bort? Måste man åka till havet? Ja, jag kommer först. Jag har Turbo. 75 000 dessutom. vilken turbo? En turbo som är övrigt. Jag vet inte. Det där är min. Kom on. Jag har också den här. Har du också Rocket Fuel? Ja. Wow! Den har man ju skitlänge. Jag vet inte, man har det. Wow, det Den är snabbare också om man väljer. Ja, aj. Ja, Jag är här under ett minut. jag med, jag är i vattnet. Det är ju färdigt. Ja. Det är inte vattnet. Jag åkte rakt ner. Jag kommer ner i min speedboat. Vem sport snyggast? Min eller Lukas? Lukas kan inte åka hit. Hans Men vän. det var bara nog där, den gången. Åh men gud. Vad sa du? Åh gud alltså. Jag ser. Jag kan ju inte titta på det. Så Sådär. Jag vill köra med andra sidan. Man kan köra fotboll. Det skulle vara jätteroligt. Ja, det skulle bli trångt i havet. Den har inte. Jag ligger först. för mig ligger jag För mig ligger jag först. Kolla, nu är alla väldigt först. Jag ska vinna. Nu ligger jag först. Jag får fått samma tid nu. Hur mycket kostar en Lamborghini? Eller hur mycket kostar en Lamborghini? Jag tror inte jag har fått 100 000. Nej, men aldrig älskar det. Jag får se. Jag får se. Jag får välja halvt ut. Jag får bara flera som är först. Ja. Vi får köpa något race. Fast först, jag ska gå båt till det. Vilket bilrace skulle du mest på något ställe? Jag gillar highway. Det är inte. Jag kommer inte ut. Jag tänker köra min Corvette. Jag åker till highway. Ja, du kör den. Så. Kör till den då. Ja, det är väldigt kul. Ja. Jag måste hitta det först. Efter ligger han. Det är inte en bil. Jo. Det är mycket. Och se alla andra där. Men om det börjar snart så måste jag skilja. Förstår du? Jag håller på att gå ut till Alltså, ta bort dem. Vad är det? Vet du inte vart jag är? Det vet inte jag. Men nu vet jag. För jag har alltid kört dit. Här är Lukas. Det här sista är... Wow! Jag kommer. Full fart. Efter det här racet så slutar jag. Jag kommer. Målet var att filma upp och prenumerera. Och ha notification på den. Jag får inte börja. Så att ni ser varje gång det. Nej, jag får rakt.
Och den påmande det är som en motorcykel. Så att han testar. Oh my god, titta så. Och Oh my god, titta på mina där. Tomater. Nej! Nej, jag har något lämnat på det. Han var motorcykel. han sa, kan jag come to this eller kan jag Vad är det? Titta din Bugatti Veyron. Den kan jag köpa i. Oj, det är inte det. jag köper en motorcykel och Men vi får fram det. Då åker vi. Jag möter en annan med kläder. Knick armen. Vad gjorde det? Vad ser det blir? Alltså, kul. Det var Lamborghini. Jag körde rakt in i Lamborghini så vilket sist han argast. Wow, vad flög du väl? Jag flög nästan upp på ett tak. Nej, någon aldrig har hört. Det var 3 stycken som flög ut. Då kör vi in och det var 3 stycken som flög ut. Ja, för jag körde en krockare, körde på en, körde andra, flög en annan. Så mycket. Här har vi aldrig. Nej! Nu tycker jag 4. Jag ligger 6 stycken. Jag ligger 5. Wow! Tappa kontrollen igen. Jag kommer att säga. Tappa kontrollen igen. Nej! Det är också snabbare än att klara. Ja, och snabbare den bilen. Men de har nog turbo på den. Och snabbare. Den är mycket snabbare än min bil också. Du får inte gå för mig. Ja. Alltså. Nej! Han spinner. Han har aldrig. Alfa. Men du. Ligger du 6? Ja. Vad synd. Jag flyger ut och krockar jag igen. Jag krockar med mig hela tiden. Det är dumt att jag inte gör det. Ja. Man kanske bara vinner. Jag tar på. Det gillar mina så. Du, det är nog jag sökt på för att vinna. Men jag tappar kontrollen ibland. Oh my god, jag tappar kontrollen. Man svänger för mycket, stoppar inte mycket. Eller hur? Ja, man svänger för mycket. Men vad får hända här? Fast Lukas, Tiden för mig är bara 98. Lukas, om du kör... Lukas, man kan ha turbo väldigt länge. Lukas, man kan ha turbo väldigt länge, eller hur? Ja. Men den laddas upp väldigt långsamt. Kom on, jag fick 10 000. De skickar så himla mycket så jag förlorar mitt batteri. Jag vet inte om det är Så jag har bara 5%. Titta! Nu ska vi se hur det går. Ja. Wow! Hej då och gilla gärna och prenumerera och dela. Och sätt på gärna bilförplan på. Hej då!